Vad är uppfattas? Jag kan säga, det var ett tag sedan jag startade Trumpgeten och nu har det visst kommit ny meny. När iNessen ska vara färdig. Kvitteras en till flight, ni är klara för att taxa och starta mot målområdet. Kom ihåg att reservflygplats är Lincoln Air Force Base om ni skulle behöva tanka. Det är uppfattat. En fel ut. Ni i Dodge, vilken ska man välja för fullt alignment? INS fine. Okej, okay. Tack. Första gången på evighet jag startar den här. 8 minuter ska jag väl ta, men det är för gas alltså. Colt 1, jag taxar efter Viggenplanen. Colt 2, still aligning. VTS. Okay, credit to taxi. Fan, alignar du med då? Vadå? Har du blinkande align? Du är klar. Jag är färdig. Vad fan är inte min färdig för då? Och står minnen på 4,5. Kör du någon, någon store line eller? Nej. Oj, helvete. Varför råkar jag alltid ut med sånt här för då? Den där jävla gamla data i den där maskinen. Nu ska du inte klanka ner på F-16 tycker jag. Den är ju faktiskt relativt modern om vi jämför med vissa andra plan du kan se här omkring. Ja, i och för sig. Så sant, så sant. En field flight. Lägenav. Lägenav. Startar med zon 2. Zon 2, kvitteras. Och börjar rulla. Jag tar den andra startbanan och eventuellt väntar in F-16-plan om vi får se vilket det blir. Man kan alltså inte hoppa i bakcockpiten nu eller? Nej, det hålls reserverat för en annan spelare om du vill göra det. Jag tänkte mest bara välja vilka raketer, vilka... Ja, alltså jag hoppas in... Det tänkte jag inte på, men F-14 kan väl ha 4 unguided från främre kabinen också. Det ska inte vara några problem. Det är väl bara smarta bomber som kräver... Nej, du måste ställa in dem i bakkabinen också. Du måste välja LAW och sen måste du välja vilka fästpunkter. Ja, då borde jag inte lagt till Tomcaten, hör jag, men... Då får ni helt enkelt agera jaktskärm med vad ni har. Vi släpper raketerna så kör vi. Vad har vi på? Vad kan har vi då? Låspunkt eller något sånt sa du. Vad är det? Men då tänker jag, på det. Men kan inte Jester göra det åt er då? Ska jag säga? Jo, men det kan vi nog lösa. För Jester då måste väl ändå vara på. Det känns lite konstigt att man inte ska kunna använda attackraket. Jo, men det funkar. Det funkar. Det bra, men då släpper ni inte attackraketerna med andra ord. Jag bara tänkte, det låter väldigt konstigt att Hitler skulle göra käran så jävla beroende av Task Force Raven. Push, push, push. Alla Task Force Raven, vi går mot brytpunkt 3 och anfaller angivna mål. Antar att det är Dodge, att det är fritt fram och skjuta. En fil på väg, brytpunkt 3. Brytpunkt 3 kvitteras. Brytpunkt 3 kvitteras. Dodge. Tänk på att målet inte ligger exakt på brytpunkt 3 utan ni måste leta bland bergstopparna efter de 3 radarstationerna. Okej, vi vidare in mot trean.
Kick. Bekräfta. Koppla ut allt till piloten för fan, Fritte. Mm. Så. Nice run on, hit the ground. Let's wreak some havoc. Let's break some stuff. Let's kill some fuckers. En fill flight, alla andra flights. Vi räknar med att ni håller rent från jaktflyg. Vi är helt blinda. Kvitteras, jag håller mig lite högre upp till en början då. Tills dess att ni har hittat anfallet och exfiltrerat. Det låter bra. 306 480 at 20,000 flanking. Enfield ligger på Mach 06. Mach 06. Du ligger skitbra där. Nej, Spyros har vi också. Sidewinders och Sparrows kommer vara ordningen för dagen. För övrigt, det är väldigt få gånger ni kommer utrustas med Phoenix-robotar. Skippy, jag har två svarta prickar mot berget rakt framför oss på låg höjd. Det ser ut att vara lågflygande flyg. Ungefär 300... Jag tror att du rapporterar in F-16-planen, Erik. So Dodge 1-1 takes off. Bra 308-450 at 13,000 knots. Är 14. Vad är spike? Okej, för det är jag lägger av med det. 3 miles. Broke upp lite höjd. Få fram någon mål. Skippy, vi har ett mål. Våran klockan 2 ungefär. Vi kan inte bryta låsningen bara för det. Eltillstånd. Klockan 2. Är det någonstans på reachen? På bergknalla här precis. Jag bryter dit. Ja, jag har en bandit låst. Group of four. Under 20 miles. Jag har 13 miles. Vi har en Tomcat passerar precis framför oss nu. Start 10 miles. Ja, jag ser målet. Kan jag ta skottet? Någonstans. Jag ser dem. Fox 2. George, Fox 1. The robbers. Skippy, vill du do the honors och köra första, eller? Jag har trailen, okay. Tårtan, har du koll på min tail? Byter till sidewinder. Ja, det där blev en furball på tok för fort. Tänker inte försöka skjuta rakt in i en furball. Vi har... Fientligt flyg. Jag tycker jag ser något i Dalarna precis nedanför där också. Ser du dem? Nej. Det är manpads eller vad är det för någonting? A4 på ingående. God damn it. Vad fan tog jag vägen? Ja, vi ser på dig. Jag går runt där och låter dig anfalla först. Dig. Ja. Skippy, gå in. Ja, vi ser på dig fortfarande. Täcker dig. Tårtan håller mig. Buddy Spike. Yes, det är jag. Nej, jag vet inte först. Det är jag och min förbannade F-18-radar. Missile in the air, missile. 310 at 13,000. Där har vi några. Skippy, av. Där har vi några bozos. Jag tror jag har dem klockan 12. 3 måltavlor. Där har vi någonting. Fox på. Satan. Blast. Någon kraschar. Tord, har du koll på mig? Ja, jag tappar det. Antennan ut. Vad har du utslaget? Raygun. Har du utslaget uppfattat?
Någonting försöker låsa upp mig. Det är nog jag och min förbannade radar som bara vill låsa upp vänner hela tiden. Jag tror det här var luftvärn i och för sig. Jag har okänt kontakt med 12. Jag... Det här ser fan ut som en A4 tycker jag. Nej, det är en Viggen. Det är en Viggen. Ja, bryter. Jag ligger på en field. Jag ligger på platån här öster om målet vi nedkämpade. Jag kan kvittera att ett mål har blivit nedkämpat. Jag har visuellt på ett nedkämpat mål. Body spike. Body spike. Det verkar vara en bugg på väg upp mot en field 1-1 då. Se friendly efter då. Ja. Splash one. Snyggt. Eller. Fart. Och där har vi en field. Ser en A4. Det där ser ut som en tomcat i mina ögon som... Vi har verkligen användning för våra Mark 1 eyeballs här alltså. Tortan, kollar du min sexa? Ja, om jag har din sexa, jag har en F4 framför. Okej. En F4? Ja, vad fan heter de där små A4 Skyhawk. A4. Shuro går och kollar efter fler radarstationer så länge. För min bränsle ligger på ungefär 6000. Så jag vill nog spana efter fler måltavlor och gömma av med lite raketer. Splash one Skyhawk. Har vi någon mer? Fanns det fler radarstationer i närheten eller? Totalt 3 stycken ska det finnas. Fox 2. Ah shit. Var det du som missade där? Jag ligger bakom han. Ja, jag missade. Fuck yes, alla. Du ner Insta, eller fix. Jag håller på. Jag håller på spanar uppåt längs med bergen så att säga. Okej, jag går tillbaka till underground. Jag har inte fått iväg en raket. Enfield. Shit. Beskjuten. Varifrån? På marken ser det ut som. Jag har någon under mig. Jag har inga hostar. Jag har en hostar på kartan där. Jag har flame out. Ja, det är lugnt. Du får en ny eld. Colt 2-1 Winchester air to air. Enfield 1-2 soppa frågas. 60%. Ja, jag är nere på 40%. Det uppfattas. Jag funderar på om vi ska anse oss vara klara här. Jag har ögon på en radarstation här. Min 2-10 ungefär. Klar och nedkämpa. Jag påbörjar jakten. Jag börjar spana efter eventuella sekundära måltavlor. Så får vi se om vi kan få syn på några av dem möjligtvis. Hur går det för er, Dodge? Dodge går... Jag har den. Jag är uppbunden med en Skyhawk igen. Försöker se vart du är, men... där. Kakan och Insta är i närheten. Fox 2.
Oh, splash! Airfix avbryter på grund av bränslebrist och går mot reservbas. QTS. Uppfattas. Låg den på någon speciell steerpoint eller var den... Den ligger på steerpoint 4, reservbasen. Men förväntar inte att några andra plan än Viggen kan landa där, kan jag bara säga. Okej. Okay. Jag börjar undra om jag inte... Jag börjar undra om jag inte följer fel väg, det ser ut som att... Ah, never mind. Om det där är en järnväg, så... Nej då. Enfield 2. Enfield 2, ja. Kommer du göra mig i sällskap, eller? Ja, jag är Winchester med raketen. Focus, 1-1, pop-up group 263-460 at 6000 knot. Jag är 5, 6, 7 mil från reservbasen. Jag glömde sätta på syret andra gången. Det var 4, så va? Double tap, jag ligger efter dig ett par miles där. Bra, spana ner om du ser någon mål. Jag har inte sett något spår av den sekundära måltavlan, så jag går tillbaka upp mot bergen och ser om vi kan nedkämpa lite mer primära möjligtvis. Det är en möjligt mål. Ja. Yes, det ser ut som en måltavla där framme. Jag ser den. Nej, jag går tillbaka till basen. Jag får kolla vad det är. Oh shit. Brygga. Efterut. God verkan i målet. Och då vänder vi hem. Yes, det är alla tre radarstationerna utslagna. Så... Insta, bingo. Vänd tillbaka fort som fan. Tårtan så inte flyger in i no-fly-zonen. Kanske ska ta ett omtag på den där inflygningen dock. Jag håller på att blöda av lite fart här bara, det är lätt. Okej. Okay. Du gör så... You do you! Jag tar lite höjd tårtan så vi kommer upp på lite bränsle ekonomisk höjd. Jag är på 10 000 meter. Ja, upp på 20. Jag, ja, jag är också på väg upp på 20. Jag tänker flyga hem. Jag har inte skjutit någonting idag. Inte jag heller. Lite kuler bara sådär, men det... Jag har helt otippat 2 air-to-air kills. Jag tror jag klämde en också, eller 2. Mm. Jag tog en Skyhawk. Oh! Oh! Ett av så. Jag har en MiG-27K, eller vad det är, var mig. En MiG-27K? Jag vet inte ens vad som kan vara fienden här. Det stod i briefingen. Då kan det vara Hornet, Skyhawk eller Tiger. Skriper ner på länken. Jag har inte sådär jättemycket bränsle, men jag ligger närmast för att hjälpa. Behöver du den hjälpen? Nej. Okay. Jag ska kolla så att det vad det är för plan också. Ser ut som en tiger. Jag har honom. Okej. Okay. Ja, jag fick precis besked om att jag var merged, men jag ser fan inte med vad i sådana fall. Jag undrar varför jag... Jag fäller allting jag inte behöver. Gans. Och merge. Jag är död. Jag är jättedöd. Jag har inte ens någon aning om vad det var som plockade mig. Men jag är nedskjuten. Vi avser att återvända till Nellis när vi har tankat. Ja, men precis. Ja, men jag har fuel stick 600, det är frågan om vi kommer att ta oss hem. Splash run. Ja. Ja, jag flyger på väldigt, väldigt sparsamt nu. Jag kan inte fälla de jävla tuberna. Emergency stores.
double tap. Vi borde kunna köra away från kretsen. Jag tror jag gör det. Får inte tanken för det. Splash one. Double tap ligger högt. Men det verkar gå bra. Mission har en eller så sikte. Kvitteras. Du landar 21 right. Men du behöver nog blöda av lite höjd innan dess. Insta på final. Kvitteras. Jag behöver heading till Lincoln. Vad svårt det är. Yes, heading till Lincoln är 033 för 50. Let's see. Insta, call the ball. Ball, Insta, Tomcat. Ja, oh, just det. 1100. Den var det. Välkommen hem, Airfix. Tackar, tackar. Välkommen hem, Skippy. Ja, han har... Nu är det välkommen hem. Nu har han nuddat. Viggen är så jävla snygg. Ja. Alltså, det är lätt det snyggaste flygplanet. Man inte ska ge för att 20 år in i ett kvinnligt flygplan. Jag hoppas de lägger till Gripen åtminstone. Det krävs nog att Saab faktiskt vill ha ingripen, skulle jag säga. Annars tror jag inte någon kommer våga med en sån development. Eurofighten är lite speciell därför att det finns flera länder som är inblandade i den grejen. Det är nog lite, och dessutom Eurofighten har lite PR-problem just nu. Så jag kan gott tänka mig att Eurofighter och konsortiumet tänkte, ja, men DCS, att ge vårt lilla lite halvdant stöd till en DCS-modul. Det är någonting vi kan göra liksom. Kommer Rafalen eller Typhoonen? Jo. Ja, Typhoon är under utveckling. Jaha. Då vet jag.